Och Då ska jag bestämma derivatan till den här funktionen. Och Då har jag först en konstant här och derivatan på konstanter är noll. Så f' av x är då lika med den här första termen som är noll. Och sen derivatan på cosinus är minus sinus. Så det blir minus minus blir plus. Så det blir två stycken. Och Cosinus var ju då sinus x. Sen så har jag derivatan på sinus som är cosinus så det blir plus 1,3 cosinus för x. Sådär.